Tjena, det är jag som är Fille från rapgruppen Ison och Fille och jag är med i projektet Ge tillbaka och därmed stöttar jag aktionen som kommer att hållas i Hjällbo. Det är viktigt att alla engagerar sig i detta viktiga arbete för att stötta ungdomar i Sverige. Jag kan och vill vara med. Frågan är, tänker du vara med?